Vill du veta någonting? Min pappa har en utvecklingskurva som en papptallrik. Tjenare! Idag har vi med oss Albin. Han är där. Ja, hej! Idag ska vi laga lite mat. Vi är hungriga. Mm. Vad blir det idag då, Abbe? Nudlar och kyckling eller vad? Ja. Wokade nudlar och kyckling. Verkar det intressant? Ja. Så häng med! Oj, vad låter. De motorcyklarna lät. Så där, då har vi kommit fram. Ska du vara med i bild lite, Abel? Nej, du väntar lite. Ja, då har vi kommit fram. Till detta då. Idag behöver vi ju en wok tog jag med mig. Vi hoppas att den passar här på vårat kök. Köket har vi där. Och vi behöver lite grönsaker och sånt som jag har förberett hemma. Det kommer en liten film på det här. Till detta behöver vi broccoli, chili, ingefära, vitlök, morot, kyckling, oystersås, soja, spetskål. Och så lite andra kryddor. Det kommer senare. Också lite. Vi behöver lite ved. Det har vi här. Jag har förberett hemma, kapat upp småbitar. Då har vi boxen. Fäller ner plattorna på plats. Jag försöker tälja ifall de har fintat. Mm. Lägger vi pinnar i boxen. Den var lite stor. Så tar vi såna här Firestarter. Vad är det på något? Det är någon slags vax. Det är väldigt lätt att få en eld att starta när man använder dem.
jag fortsätter med min flytta. Ja, gör det. Täljer du lite där. Var med mig kniven om du vill tälja på riktigt. Ja, det är jag. Jag ska bara starta upp det här. Så när du ändrar i boxen ska jag försöka leta upp en pinne. Ja, letar du rätt på en pinne då? Ja, så jag är tillbaka om typ en halv minut filmen. Vi ska flytta på de såserna där. I vägen där. Det här blir ju jättebra. Lägger vi på woken där. Då ska vi faktiskt koka upp vatten till nudlarna. Kör vi vatten här. För det koka upp. Så ska vi ha. Nudlar. Det tar vi. Vi tar. 1,5 ungefär så. Brinner fint där under. Så här har vi pinnen som jag ska tälja. Ja. Här har du kniven, Abbe. Får du vara lite försiktig och sitta där bakom där. Så och syns du också. Dra ut så. Ja. Oj, det var en dålig pinne. Ta den du har där. Den här? Okej. Den blir bra. Stekspad, det behöver vi också. Det blir varmt här snart. Den ångrar ju bort vattnet. Vi får göra så att vi häller på vattnet här nu. Häller vi det på nudlarna här. Kan de stå och götta sig i vattnet där. Medan vi bokar. Medan jag kommer rädd. Det blir nog bra där. Ja då. Så. Nu tar vi lite olja då. Häller vi det i boken. Då lägger den här. Ja, eller här. Vi kan ta den här, så vet vi vad den är, så vi inte glömmer den. Lägger vi den i fodralet här, så. Och då börjar vi med morötter, vitlök och lite chili. Fräser vi på det här. Ja just det, ingefäran var med här i också. Går smidigt att förbereda detta hemma. Då har man allt klart när man kommer ut. Slipper man hålla på och ladda med kycklingen ute i skogen så man får bakterier på händerna och sånt. Så det är ju ett jättebra grej att förbereda hemma. Ja, det är jättebra att göra hemma. Och förbereda alla ingredienserna hemma är jättebra. Så, nu går vi med kycklingen där. Vi är ju två personer så vi tog varsin filé typ. Jag måste göra.
Ja, men då går du runt lite och tittar i skogen. Nu kanske jag faktiskt har fått bra pinne att tälja. Nej, jag har lite svårt att höra här. Den här pinnen är nog bra att tälja. Ja, men tälj den då. Då kör vi lite... lite salt. Och vi kör lite vitpeppar. Perfekt, då har med sig boken ut så här ju. Den är lite klumpig att bära på, men den blir bra ändå. Så där. Då går vi in med broccoli och vitkål. Ska vi ha en liten skvätt olja till kanske. Det går åt en del olja när man wokar. Vi kan ha några... Oj, det blev många. Några chili flakes också för lite extra hetta. Det är en torkad chili. Hej där. Då går vi med vitkål och broccoli. Jag tror bara jag gillar broccoli. Ja, men vi kommer knappt märka av vitkålen sen. När vi gjorde detta hemma sist så åt vi ju vitkål som det vore ingenting. Det är bara att du visste inte om det. Det är hemligheten med barn, de ska inte veta vad de äter. Då har vi det med elden, jajamensan. Bra med eld kvar. Det är sånt drag här under nu så att jag bränner mig här uppe på kanterna. Ska vi orka äta allt detta, Abbe? Ja. Oj, den blev vass. Och du var försiktig så du inte petar någon i ögonen med den här. Ja. Typ mig. Ja. Så slår vi på lite soja. Ja. Någon matsked. Och så oystersås. Så det är ungefär. Vad är oystersås? Det är någon slags fisksås. Jag har inte riktigt fattat vad det är, men jag har alltid trott för oyster är ju ostron. Det börjar se ut som när det åt förra gången. Ja, precis. Det är ju först när man får i såserna där som den får den här goda färgen. Ja, det kan du göra. Så häller vi av vattnet ifrån nudlarna. Och så får nudlarna gå i också. Jag har en
smula till med oystersås och lite mer soja där. Vi syns ju knappt i röken här. Det var vackert. Det var. Mm. Åh, suveränt. Du blev rädd. Ja, nu ska vi äta detta då, Abbe. Mm. Det är varmt. Det här som det jag har ställt på. Det är ingen bra pinne kanske, men bort som oj, jag klädde där liksom. Det kanske blir lite suddigt, men det är så det ser ut i alla fall. Så nu ska jag fortsätta bra. Det syns väl där om du sitter på den sidan. Där. Och det syns där. Så där. Då ska vi provsmaka då, Abbe. Ja. Se om det blir lika bra som hemma. Jag har inte samma smak. Är det min smak? Det är samma smak. Ja. Det är inte samma. Det blev fantastiskt gott. Åh, vad gott. Ja. Mm. Mm. Ja. Då ska vi käka färdigt. Det är inte så roligt att titta på det. Så käkar vi färdigt här och sen tar vi en promenad. Så gillar ni detta ni såg, så sätt en tumme upp. Och ni som inte är prenumeranter, glöm inte att prenumerera. Ha det bra till nästa gång. Hej! Vi får vakna med er framme.